Hej Annika Borg och tack för att jag fick komma till din landslagsträning idag. Eller det har ju varit, ska vara i 4 dagar. Ja, det har varit i 2 dagar redan och så fortsätter vi över helgen. Hur många kuskar har du haft på plats här? Tja, det är cirka 25-30 stycken. Idag är det bara ungdomarna eller hur? Ja, 2 seniorer. Vi har ju vikt helgen för ungdomar så att de slipper ta led från skolan. Hur har träningen varit upplagt och hur har ditt tänk varit inför den här helgen nu? Det är lite speciellt med alla corona-anpassade regler. Ja, alla har ju bara med sig en medhjälpare och så kör de max 2 och 2 i ridhuset. Och sen så har vi lagt fokus på, hästarna är ju inte helt igång, en del är en del inte. Men de får visa upp alla hästar de har, om de har lite yngre hästar också, så vi ser vad vi har att satsa med det här året. Är du klar riktigt ordentligt med uttagningen av landslaget 2021? Nej, det är jag inte. Alla är med i landslaget. De som var 2020 ligger kvar, men vi kommer ha A- och B-trupper, spets- och utmanartrupp. Hur svårt är det att ta sig in i sportkörningslandslaget? Kriteriet för att komma in i landslaget nu är 65 straff i dressyren och genomförd tävling på minst en 2-stjärnig tävling. Inga semler som muta? Nej, muter tar vi helst inte. Oh, då kommer jag aldrig med. Jag har ju stått och tittat när Glenn har genomfört träningarna här och man blir lite imponerad av ert samarbete och hur ni bollar saker med varandra och sånt. Ni har hittat ett jättefint sätt att jobba på. Varför valde du just honom och hur blev det så? Glenn valde jag faktiskt för att jag tyckte om hans hästhållning och hans sätt efter att ha sett honom på tävlingar utomhus och inomhus, framförallt på Friends Arena. Tyckte om hur hans team jobbade och hur hästarna såg ut och allt var välskött och snyggt och prydligt, ordning och reda. Ja, för han är ju inte bara en hästkar som man brukar säga, utan han har ju också väldigt fint öga för att se vem av ungdomarna som är mogen för saker och just med vilka hästar de ska tävla och när ska man tävla, ska man med på mästerskap och inte. Ja, och han är väldigt lyhörd och har lätt att prata med folk och kan mycket häst. Han är bra på matchning och ja, hjälpa dem fram och pusha dem som behöver. Kanske ta tillbaka dem som blir lite för ivriga på ett bra sätt utan att någon tar illa vid sig. Vad har vi för känsla för tävlingssäsongen? Vågar man ha en känsla? Vi har ju flera mästerskap som kommer i höst här också. Ja, alla utom Enbetten har ju mästerskap i år. För Enbetten var de enda som hade förra året. Men vi hoppas att det blir av. Och blir inte de första tävlingarna av så hoppas vi säsongen startar senare. Så att det är det vi kör mot nu. Alltså det är träning framåt som gäller? Ja, vi kan ju heller inte ligga och vänta på att få ett besked utan hästarna måste ju tränas och kuskarna behöver lite motivation. Det måste hända något också. Ja, och vi har ju också, på tal om att det ska hända någonting, vi har ju 3 kuskar kvar i nomineringen på Ryttargalan. Ja, det är ju jätteroligt. Och så jättebra för körningen. In och rösta! Annika, tack för att jag fick låna dig en stund här på Flyinge. Och vi ses snart igen. Ses snart.